Då kunde jag vara med och snacka 4 centimeter, säger jag. De sa, tack Schiffert, då går vi till reklam. Och jag bara, fuck, jag är på tv. Supermysigt. Men det finns ju en baksida med det här då. Vi blev så pass ängsliga här. Och vår oro var att vi skulle råka säga någonting. Det var vårt problem. Tänk om vi råkar komma med någon slags information. Det får inte ske. Så vi var jättenervösa att vi skulle liksom då råka säga någonting. Så det här blev den stora oron. Och för, jag tänkte för att ni skulle få höra lite hur det lät när det var som mest oroligt under 90-talet i Stockholm. Så var jag hemma hos min kompis Christian Lok, som då var hans första tv-programledarjobb var för Knesset. Nu är han förstås hela På spårets Mr. Burns som drar igång, så att nu är han ju annat på gång. Men, så jag var hemma hos honom, så lånade jag en VHS utav honom. Charlotte VHS. DVD kan man säga. Jag lånade en DVD av honom. Och så tänkte jag så här, att ni skulle få lite hur det lät, så ska jag läsa upp då en minut av det här programmet, för att ni höra hur ängsligt det var i verkligheten. Det började då med den här låten och sen en vignett gjord av en kille som heter Björn Kusowski, som gjorde alla vignetter på 90-talet. Det stod också i grundlagen. Och sen åker kameran ner i en mörk studio och där är ett lågt bord med några så här stora soffor, och sen på kortsidan då så sitter Christian Lok där och han tittar in i kameran och han säger som följer: hej allihopa och välkomna till Knesset med mig, Christian Lok. Med oss ikväll har vi Sofia Eriksson, fotograf och fru Orup. Hej. Popstjärnan Olle Ljungström samt Eva Röse från Disneyklubben. Hej, vad kul att du kunde komma. Dagens stora ämne som vi ska prata om är namn. Jag satt på en middag igår och glömde bort vad min bordsdam hette och kallade henne för Lena. Men efteråt så visade sig att hon hette Helen. Vad ska man göra då? Eva. Jag tycker det är jätteviktigt att komma ihåg folks namn. Sofia. Ja, jag med. Olle. Jo, jag har en fråga till Sofia. Din och Orups son, jag har läst hans namn i tidningarna, men jag undrar, uttalar man det kid eller kid? Sofia, kid. Christian, Ulf Lundell har en låt som heter Hey Kid. Sofia, jaha. Christian, tack. Vi lämnar namndiskussionen åt sidan. Där kände Christian att nu var det klart. Nu har vi vridit och vänt och tjafsat om de här namnen hur länge som helst. Herregud, vi har lyft på alla stenar. Vi måste gå vidare. Och så var det. Man var ju livrädd att man skulle råka säga någonting överhuvudtaget. Och det här då för mig, som inte kunde någonting och som inte ville någonting och som inte hade någonting på gång. Det var ju som att jag kom till himlen. Fatta vilken tyngd, jag blev född till det här. Och jag kunde ingenting. Vilken jävla röta. Va? Och det var inte bara i Sverige som det här var stort. Det kunde man se runt om i hela världen. Det största tv-programmet i hela världen då under 90-talet var en sitcom i USA som heter Seinfeld. En show om ingenting. Det var det största. Det var precis vad alla ville se. Och ni förstår, jag som inte kunde någonting, jag tyckte det här var fantastiskt. Vilket flax! Men så blev jag lite orolig då, för jag tänkte så här, om jag bara gillar sånt här, ytliga saker. Det enda jag är liksom intresserad av är ytliga grejer och saker som inte handlar om någonting så där. Betyder det här då att jag som person är en ytlig person? Är det så? Tror du det? Jag vet inte. Men jag tänkte liksom att ett problem är att jag ska stå och göra en sån här föreställning, jag måste ju ha någonting att komma med. Eller hur? Jag kan inte bara stå och bara, hej, shit, konfitter, jings, ja eller nej, shit, homo, humping, sprit, boing, så. Det är ju kul liksom en timme kanske, men inte längre. Nej, så jag var tvungen att rannsaka mig själv, så tänkte jag, har jag någonting som är lite svårt som jag kan prata om? Har jag varit med någonting som är lite jobbigt? Så här, vad fan, jag vet inte. Jag är inte född i Stockholm, jag är född i Blekinge. Det är inte ett jätteproblem, känner ni, eller? Jag födde Blekinge någonting som heter Guttamåla. Någon som känner till Guttamåla? Det är ingen som gör. Jag kommer att skriva en uppsats i sexan. Då skrev jag så här, jag är född i Guttamåla. Det fick jag tillbaka den rättade fröken. Det var en stor röd bock i alla kanten. Ja. Så gick jag upp till henne och frågade, du, jag har fått någon bock här? Då tittade hon på den som var så här, ja just det, felstavning på Guatemala.
Men det var inte det som var problemet. Problemet var ju det att jag, när vi flyttade upp till Stockholm då när jag var 2 år gammal, då pratade jag någon slags blek ingen mål då. Och ovanpå det så läspade jag rätt mycket när jag var liten. Så när jag kom upp till Stockholm så fick jag börja gå hos en talpedagog. Problemet var att den här talpedagogen, har jag förstått idag, var då gravt alkoholiserad. Då fattade inte jag det. Då tänkte jag bara, gud vad han luktar läckerol och somnar hela tiden, den här farbrorn. Jag satt med stora hörlurar så här 2 timmar bara, fäck flaxar i laxask, och han bara... Så när jag gått klart hos honom, då hade mitt blekingemål förvandlats till någon slags skånsk sörmländska och min läspning hade ganska avsevärt faktiskt förstärkts. Så när jag började skolan var det typ ingen som visste vad fan jag sa överhuvudtaget. Det var ju ett problem. Men det stora problemet jag hade när jag var liten, det var att jag var sängvätare. Jag kissade i sängen när jag var liten. Och det är ju jobbigt att prata om... nu också, kände jag plötsligt. Ja, men det, ja, men jag förstår, det är ju lite känsligt sådär. Det är inte så ovanligt att vara 10:e svensk man på något sätt har sängvätarproblem. Det är bara kolla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ja, det är du med håret igen då som... Vill du komma upp och berätta lite om dina sängvätar? Nej, han har ingen lust där, det är lite pinsamt. Jag förstår det, jag förstår det. Det här är ganska vanligt. Mitt problem var att jag gjorde det ganska länge. Jag gjorde det tills jag var typ 14 år gammal. Och det är liksom inget kul att vara tonåring och hålla på med så här plastad frotté och olika blöjor i så här gömda paket. Det är inte roligt. Och framförallt så är det ju världens största hemlighet. Det går ju inte. Alltså om jag då, när jag var 14, skulle berätta för de andra hur det låg till. Det finns ju inte på kartan. Ska jag stå på knattediskot där på pizzeria Adriatic i Märsta då liksom... Du vet, med så här piratbrallor och så här Human League lugg och så här Mount Etnas utbrott av akne hela jävla ansiktet. Dricker Black Orange med så här krulligt sugrör liksom. Dansar till Kaja Gogo liksom. Too shy shy, hush hush, I don't. Tycker man är kattens potatis liksom. Ska jag då gå fram till den där söta tjejen och säga som det är? Det går, alltså, för det första fattar inte hon vad jag säger eftersom jag då pratar som en trafikskadad snapphane över det här laget. Hallå, jag heter Henrik. Förlåt att jag stör. Jag stod där borta och tänkte bara fråga om du är intresserad efteråt. Så här, jag tänkte efteråt så här när diskoteket stänger ifall, ja, nu vet vi inte riktigt när de stänger för det stod frågetecken. Det är ju väldigt galet liksom. Men då tänkte jag så här, om du är sugen då efteråt så skulle du kunna åka nattbuss med mig hem till Rosersberg. Det går inte alls, alltså det går ganska fort, det tar bara 3,5-4 timmar ungefär. Och då skulle vi kunna ligga nere i gillestugan, du och jag, och gnida oss mot varandra med kläderna på. Vad säger du, skulle du vara intresserad av att göra det med mig? Just det, jag glömde säga också, det finns en 90% chans att vi plötsligt bara kissar ner oss båda i själva också. Själva där, det finns en sån chans där i början. Och, eller vad fan, det är det som det är. Det kommer bli kiss, jag kan lika, det är liksom inte vara på. Det går ju inte, det kan. Jag kan också säga till alla här som funderar, kan jag säga att det kommer bli kiss, en av de mest ineffektiva raggningsreplikerna faktiskt. Kanske funkar någonstans i Köpenhamn, bara, blir du kiss? Åh, för helvete, det ska jag. Men inte i Märsta, där går de väldigt dåligt kanske. Men det visade sig sen att det fanns bot. Det ringde en läkare från Löwenstjernska lasarettet i Upplands Väsby och berättade att de hade fått in en maskin från Tyskland som skulle hjälpa sängvätare då, som man kunde få låna hem på någon slags remiss. Och den gick under det glada namnet Stopp Okiss. Den lådan vill man verkligen hämta ut på posten när man är 14 år gammal, eller hur? Gå hem genom Rosersberg och bara så här, stopp och gus! Gå förbi de här tuffa killarna som hänger utanför Konsum på mopparna bara, hallå grabbar! Ska bara hem med stopp och kisslådan och försöka få ordning på det här. Ja, det är kiss. Det luktar illa. Ska fixa det så här. Men sen kan jag komma ner till er så kan vi åka moppet tillsammans och dra träskorna i asfalten som är väldigt tunn, sula bak, väldigt tufft.
Den här maskinen var fantastisk. Det var så här riktigt tysk ingenjörskonst. Det var två beståndsdelar som behövdes för att det skulle fungera. Den ena var då urin och den andra var helt enkelt el. Så jobbar tyskarna. Hur får vi barnen att sluta kissa?